Det röda rummet, ja. Där satt hon väldigt ofta, eller där höll kvinnorna väldigt ofta till. Så vid det här fönstret har jag sett henne flera gånger. Hon hade sett en skepnad där uppe. Och hon berättade att hon hade sett en skepnad med en hatt. Det var någon som putte mig. Ja, så. Hon blev puttad. En händelse där på våningen längst ner. Ah. Då funderade jag fram på vad fan gör jag här liksom. Just det. Det var riktigt obehagligt. Där går man. Jag behöver bara gråta. Välkommen hit då. Det är någonting. Gå inte tillbaks. För fan, du tror på henne med. Vart är vi idag? Idag är vi i Garpenbergs slott. Ni ser i bakgrunden en mäktig byggnad. Byggt 1801. Du, vilka har vi med oss idag? Idag kommer det vara ett samarbete med Spökpodden och tidningen Nära. Och Garpenbergs slott. Ja, mycket intressant. Mm. Spökpodden har vi samarbetat med förut. Mm. Jättetrevliga killar. Och Anna som är medium. Det kommer bli väldigt intressant. Ja. Mm. Se vad hon känner. Ja. Vi är taggade. Ja, verkligen. Ja. Så häng med in. Så här. Nu har ju vi ett annat medium här förstås som har kommit till sammanhang. Anna. Och hon har ju precis berättat för mig att hon vill inte veta någonting. Nej, jag vill inte heller veta, tror jag. Hon kommer försvinna ut här. Ah, okay. Inte gå med på den här guidade turen, ingenting. Aha, det är synd. Och vi ska inte berätta för mycket saker för varandra heller. Jag ska inte delge dig vad jag upplever här. Nej. Utan så, vi ska försöka vara lite... Ja, vi har inte fått reda på någonting. Men det är lite så jag tänkt, och sen kan man gå med mediumet. Och sen om hon pekar ut samma ställe. Precis, det är först... Det är intressant. Ja, precis. Det är först imorgon egentligen som vi kan väva ihop alla historier. Ja. Dels de här intervjuerna, och sen de mediala personerna som finns då. Så är ju du också... Hon berättar om ju alla... För hon säger, jag vill inte veta någonting. Yes, då har vi John här, och du är ägare, va? Ja, jag och min fru har bott och drivit det här i 5 år, lite drygt. Ja. Vad är förväntningar på att vi är här i natten? Jag har egentligen inga förväntningar. Jag har ju mina egna kompisar här i huset, så får vi se vad ni hittar. Har du alltid trott på det paranormala, eller? Nej, det har jag inte gjort, utan det är de upplevelserna som man har haft här de sista åren. Som har ändrat din uppfattning? Som har ändrat, och jag är väldigt noga med att det alltid ska finnas en logisk förklaring. Men ibland så finns det ingen logisk förklaring, och då får man ta det för vad det är. Yes, då ska vi gå en rundvandring med... Du är ett medium, eller? Ja, det stämmer. Så du ska känna av de olika rummen nu och se... Ja, precis. Alltså, vi ska ju göra en vi ska gå här senare i natt också, men just nu har jag gått runt och känner av lite grann bara, och det jag får till med då, så får vi se om det blir mer i natt då. Ja. Och sen om vi har samma ställen som ägarna har känt och historia och sådär. Ja, och jag vet ju ingenting om platsen, jag har blivit hitskickad. Jag vet ingenting, så jag vet inte riktigt om man ska börja där nere då, okay. Uppåt eller? Ja, du får välja själv. Ja, men då känner jag att jag dras ner. Jag dras ner. Då går vi ner. Silla Sand heter jag, och jag bor här sedan 5 år tillbaka. Yes, och vet du, vad har du förväntningar på att vi är här ikväll? Det som intresserar mig är historiken i det här huset som inte finns så mycket skrivet om.
hur man levde här och namn på familjemedlemmar och så. Och vilka det är som visar sig för oss här emellanåt. Mm. Och jag har en man som är med mig hela tiden. Och han är så stolt över det här stället. Och jag får till mig ett namn, Karl. Med C, Karl heter han. Och han visar mig, hela tiden så dras och tittar på saker. Han visar mig alltså tavlor och så. Jag vet att han visar mig en ritning nere i källaren. Jag tror man gick ner hit, va? Som jag drogs till, som jag gärna ville kännas på. Om det nu, jag vet inte om det kan vara någon ledtråd, men den här Karl är med mig. Han är ganska, han visste vad han ville, den här mannen, han levde. Han, det känns som att han hade lite makt när han levde. Eller man lyssnade på honom. När han sa någonting så lyssnade man på vad han hade att säga. Och jag dras till tavlor och jag dras till former, kan man säga. Lister, och jag tittar på sånt hela tiden. Och jag tittar, jag vet inte, jag gick här förut, jag tror att det var den här. Jag vet inte, men det känns som att, det, jag förstår att det här är det huset, men det känns som att jag gillar det här med ritning eller tavlor och former. Så känner jag honom, han är väldigt mycket med. Frida heter jag och jag är dotter till John och Silla som äger det här. Jag är svinrädd för det här. Så det här ska bli kul. Har du upplevt något själv i det här huset? Ja, lite grejer har jag upplevt. Men jag har inte sett så mycket. Så att det här ska bli intressant att undersöka. Här blir jag jättetung i min energi. Jag får hjärtklappning. Och jag hör väldigt mycket ljud här. Man ser också skuggor här nere. Här är ju, alltså, här ser man ju då att det är, här står ju namn och sånt. Jag förstår ju att det är personal som kanske hänger in här, men här vill man inte vara. Här springer man upp, för man upplever och ser och känner väldigt mycket. Och man tycker att det är ganska jobbigt här. Det är inte så att man sitter här och tar en fika eller en kaffe på sin rast här kanske, utan man springer upp. Och man hör väldigt mycket ljud. Jag är Katarina Engvall, gruvarbetare. Gruvarbetare? Ja. Mm. Ja. Vad tror du att du kommer få ut av den här natten? Ja, förmodligen se saker som jag har sett förut och kanske andra saker som jag inte har sett. Ja. Är du medial på något sätt? Ja. Så du tror att du kommer känna av lite och se saker? Ja. Jag sa det tidigare, det är en gång här under någonstans här. När jag satt där uppe förut och så sa att jag hör att det ropas på hjälp ner. Och det är här under. Någonstans. Det är en gång under här. Och jag blir väldigt berörd. Jag vill liksom bara ner dit och hjälpa dem ut. Så känner jag. Och jag blir väldigt skakig när man står. Och man hör ljud här nere. Man hör ljud här nere. Man ser också här, man står där så ser man att folk går igenom och ut, man hör ljud mycket här. Och det är också lek med elen, alltså lampor och sånt, och det är hela byggnaden. Framförallt i den här grottan som man kallar det, med sten, som man upplever i den här lokalen. Julia, jag jobbar här fast som servitris. Och jag vill väl av den här natten ha ut och förstå lite mer och kanske få en känsla av vad som finns. Har du upplevt någonting här när du har jobbat? Mm, varje dag, hela tiden. Det börjar bli en familj, alla som går omkring här. Har du någonsin varit rädd? Ja, gud ja. Väldigt ofta. Det är jobbigt att vara här själv och både morgonen och kvällen. Ja, tack så mycket. Här. Åh. Det är ju otroligt mysigt, men här får jag svårt att andas. Det känns som att jag
stryptag. Alltså det känns som att det är, att man har blivit inslängd här. Alltså till någonting har hänt. Här blir man inkastad, här ska man inte vara. Det nästan känns som fängelse, är ni med? Alltså... Och här också stolar flyttats. Man kan ställa ordning så här, så kan en stol stå så här. Och så tänker man, för gör de inte ordning efter sig? Men det är för att det är ganska mycket aktivitet. Jag blir jätteskakig i mina ben när jag är här, för att jag har svårt att ta in skak överhuvudtaget. Det är mycket sorg här nere och jag blir väldigt rörd. Här har man gråtit en del och man känner att man vill ut härifrån. Mm. Jag blir väldigt berörd i alla fall. Anneli heter jag. Jag jobbar som servitris här. Ja, det är lite som Julia säger. Jag vill också veta vad det är som rör sig här ute. Vad du känner av och känner hur mycket rädsla ibland och sådär. Jag hoppas få lite förståelse för vad som rör sig här. Vem tror du kommer bli räddast i natt? Jag skulle tro Sillas dotter, Frida, som redan är rädd. Här är det också väldigt mycket spring. Man kan ju höra alltså ljud, man kan höra släpande gångar, så man kan höra. Och så tror man att det är någon här, fast det inte är någon här. Här ser man ju också, om man går här så kan man se folk utanför. Mycket på gården och rörelse. Man tror att det kanske är något rådjur eller någonting som går förbi här, men det är mycket rörelse. Och jag ser hästar här ute, jag ser uniformer. Jag ser att man står i vakt och jag hör också kappabomber, alltså man skjuter här ute. Salut, antingen man firar eller någonting, att någon hög person kom förr. Och det är inte bara vara just här, utan det är utanför gården. Sen är det en pojke som har drunknat i sjön. Jag vet inte om det är just här eller om det är längre bort, om det alltid varit sjö. Men någon har varit sjö, jag vet inte hur det såg ut här förr, men det känns som att det har varit sjö. Och jag tror att han heter Alexander. Det kan man nog kanske ta reda på, att det är någon pojk som har drunknat i sjön här. Han var runt 10-årsåldern. Han var väldigt blek. Han hade ljust hår i sidbena så här. Och skranglig. Och tippade över, så han drunknade. Han kunde inte simma. Här är det mycket spring. Man hör ju folk springa i trapporna. Man tror att det är någon som kommer, men det är inte det. Vi kommer också få en del kontakt här, tror jag. Det är genomgång här, känns det som. Man springer mycket här. Vi ser det var. Ann-Marie heter jag. Jag är från Garpenberg. Så jag har jobbat här förut, men inte nu. Går det ett rykte här på byn att det spökar här? Ja, det vet nog alla om att det gör. Mm. Och har du upplevt saker här också? Ja, jag har både sett och hört. Mm. Kan du berätta någon stark upplevelse? Ja, det är ofta att man har känt och sett en kvinna som går omkring här. Just den här våningen också. Mm. Alltså, när jag får till att det är så mycket gammalt då, så är det inte allting som har skett här i själva huset, utan det är en koppling på utsidan också som gör att det är så gammal mark. Och jag får ju att det är många som åkt förbi här och haft fester, eller det har varit både firande, både sorg och firande här. Och hela tiden, som jag sagt förut, jag blir inte klok på det här, och jag vet inte vad det är, så vill jag dra igen fönsterna. När jag är här inne så vill jag hela tiden dra igen fönstren, för jag ska inte synas. Och det är ju så vackert här ute, men det är precis som man ska inte se att man är här på något sätt. Jag vet inte vad det är. Då har vi Alex här då. Ja. Vad har du där för förväntningar för natten? Mycket förväntningar. Det känns väldigt... det är mycket folk som springer här, helt enkelt. Mycket energier. Mycket energier här. Så det kommer att hända igen efter det andra, tror jag. Ja, du är medial också. Kan du berätta lite mer om det? Jag kan känna energier. Och medial är väl att man... Det är så mycket egentligen. Men just att man känner olika... Att jag springer folk här. Att det känns varmare, kallare på vissa ställen. Man hör ljud och röster. Lite jobbigt. Sen är hon en pigga som heter... Jag tror hon heter Agnes. Eller Ann.
någonting på A, hon är med mig. Hon var första piga, jag vet inte om hon hade gradering på piga förr, men hon tog hand om väldigt mycket och ställde mig här. Hon är väldigt rar och hon är också med ägaren här i huset och är mån om henne. Ja, Jonas, vad har du för känsla för kvällen? Har du bra känsla? Man har redan fått lite vibbar. Vilken person tror du kommer drabbas hårdast ikväll? Jag tror att ifall ägarnas dotter, nu kommer jag inte ihåg namnet, Frida tror jag, någonting sånt där heter hon. Hon kommer drabbas hårdast, eller Matti. Här ser man också skuggor när man jobbar här. Här upplever man sig, kan uppleva sig jagad när man står så här. Känner man att man vänder sig om för att man tror att det är någon som kommer. Men det är andevärlden som är här och hjälper till. På sitt lilla sätt. Här känns det tungt. Det är en annan energi än vad det var där. Det genomströmmen här känns som att man... Jag blir väldigt ledsen här inne. Jag blir väldigt berörd här inne. Det känns som att man har gråtit och sörjt någon här inne. Det skulle inte få vara någon har dött här inne eller någon har... Jag forskar inte så mycket i det nu, men det känns som att det är något jobbigt som hänt där inne. Och här känner man... Jag tror inte att det är ett ställe man kanske alltid går in och sätter sig och äter på. Fast man kanske äter det här ibland. Men man känner att man... Det är ganska lugnt och så, men man blir ganska trött om man är inne. Man blir ganska däven energimässigt, så blir man... Man får också ont i huvudet. Då har vi Sanna här från Uva igen. Ja. Vad har du för känsla för natten? Jo, men jag tror att det kommer hända grejer i natt. Jag har känt av en hel del på vissa ställen, så det ska bli jättekul. Du är ju lite medial. Har du känt någon så här, någon ställe som känns extra i slottet? Är det? Ja, absolut, det har jag. Det finns flera ställen som jag har känt extremt mycket av. Jag får också till mig ett namn, Gustav, som jag fick till mig förut. Och han pratade om den här hästen jag såg förut. Jag vet inte vad jag såg den hästen förut. En trappa upp. Kan vi gå till den hästen? För han pratar om hästen. Här hade jag en man, Gustav, han är inte med mig nu. Men han var med mig förut, jag vill ändå nämna så att jag glömmer det. Jag fick till och med ett namn, Gustav. Och han visade mig hästen. Han red, berättade för mig, Gustav. Och han har varit här med uniform utanför och liksom med mark. Och hade lite pondus när han levde. Jag ser honom med lite avlång näsa så här. Och det värsta är att jag känner igen honom, den här Gustav. Men jag vet inte vad jag kan prese för att se honom förut. Jag har aldrig träffat honom i livet. Men jag vet inte varför jag känner igen honom. Men, Gustav, häst, pondus, en karaktär hade han. Och det känns som att han har varit här mycket på markerna. Och liksom, jag vet inte om han har varit så mycket här i huset om jag ska vara ärlig. För jag får inte in att han står här, men jag får in att han är utanför. Om han är förknippad då med husen som är utanför, eller om han har ridit här utanför, eller om han har... Han var inte själv den här Gustav, han hade flera människor runt omkring sig. Och det känns som att han... Alltså, när jag ett G, Gustav, så skriver jag så här, lite kungligt G. Är ni med? Alltså så här gammaldags G, som, nästan som G-klavs. Alltså, är ni med? Sånt ser jag med honom. Emil, UAE. Tjena, tjena. Har du någon känsla för natt? Ja, det känns nice. Det är häftigt ställe. Tror du nog kan hända lite grejer här? Du kommer ju sova kvar där. Tror du kommer få påhälsning i ditt rum? Ja, det vet man ju aldrig. Kanske. Kanske kommer något gammalt spöke. Är det något du vill? Ja, då är det trevligt. Det är bara komma. Här sitter damer på kökssoffan och väntar på sin tur och dricker liksom. Det känns som att det är en väntan på någonting, om det är väntan på män eller väntan på någonting. Det är en evig väntan. Det känns som en väntan på någonting. Jag kanske får kontakt med någon, men jag ser, det är ingen som annars som får kontakt med, utan jag ser energiminne där. Johan här, Spökjakt Sverige. Ja. Vad har du för känsla för i natt?
Nej, men jag har en bra känsla faktiskt. En bra känsla? Ja. Det är ett dunderställe och jag känner lite spänningar, om man säger så. Tror vi kommer få något i våra övervakningskameror? Ja, det tror jag faktiskt. Kanske första gången vi får något tydligt. Någonting som rör sig eller någonting som... Ja, någon dörr som rör sig eller något. Kanske en skepnad. När man kommer upp här så känner man att man är liksom lite tyngre. Man blir lite motarbetad. Det känns som att man ska ha respekt för att komma upp här. Alla är inte välkomna upp hit. Så känner jag. Det är de som liksom är hemmastad. Alltså, man känner sig iakttagen här. Och här är det som en vägg. Här vill man inte gå in. Här är jättejobbigt att gå in. Det är som att du ska sätta upp en vägg här. Så man laddar för att gå in här. Så jag får liksom ladda upp för att gå in här. Här får jag jättehög puls. Jag har svårt att andas. Här hör man också spring nerifrån på den här sidan. Det känns som att det har hänt ganska mycket på den här sidan av huset förr. Det har inte varit så mycket trevligheter här på den här sidan. Det är tungt, det är jobbigt, jag hör släpande ljud, jag hör bråk, jag hör klirr, jag hör att man har blivit hitkastad. Det känns som att man fick vara här om man inte skötte sig. Lite så upplever jag här, energimässigt. Va, Matti och jag. Yes. Vad får du för förväntningar på kvällen? Jag har riktigt höga förväntningar faktiskt. Det var länge sedan jag hade såna här förväntningar. Så häftigt ställe. Vi har med ett medium, tror hon kommer pricka in rätt. Jag hoppas det och jag tror det faktiskt. Vem tror du kommer bli räddast i natten? Det kanske blir jag. Jag hör också spring här och barn, alltså mycket spring. Martin spökpodden här. Ja, exakt. Ja, vad tror du kommer få ut av kvällen eller natten? Jag tror att vi kommer uppleva väldigt mycket. Det här känns som att det är mycket, mycket historia och mycket händelser i det här huset. Slottet. Och just det där rummet vi står nu, jag blir nästan yr när jag står här inne. Tror du kommer få med någonting hem härifrån? Jag hoppas det. Någonting som kan hålla med lite sällskap hemma också. Nice. Ja. Det känns som att man alltid var på sin vakt. Att man skulle hålla vakt liksom. Jag blir så yr. Så mina knän. Det känns som att jag går på en båt. Alltså, det är nästan så jag känner mig lite halv. Jag heter Oskar och jag är poddkollega och co-founder kan man säga då, med Martin på Sjöpodden. Vad tror du kommer få ut av kvällen då? Jag tror vi kommer få ut rätt mycket ut av kvällen. Jag tror det kommer bli grymt spännande och att det är så många som är här. Bland annat ni då och även UAE och även ett medium då. Så du tror det är hemsökt eller? Hemsökt är inte det, men det är i alla fall tydligen rätt mycket aktivitet här i vissa plan. Och jag tror väl att även några plan som har mer aktivitet än något annat. Sen vet jag inte om det är hemsökt, att det är något ont eller något sånt, men det händer ju definitivt saker säkert här. Jag får också upp massa jakt med, eller alltså jag får upp rävar, och nu kanske ni hade uppsoppat djur, men det känns som att det var pondus i att ju mer djur man sköt, desto mer, jag vet inte hur jag ska förklara, det känns som att det var pondus i dödandet på något sätt. Och här går man in och gör det man ska, sen rusar man ut, man är rädd och inlåst som person, man tycker att det är jobbigt att gå in här. Jag ser inte om det är vatten, men det känns som att det är vatten på den sidan också. Det känns som att det har varit mycket känsla, mycket arbete i tidsepoker här. Man har sprungit mycket och det är både fest och roligheter, men samtidigt en del bråk. Här uppe är det ju väldigt jobbigt. Den här delen har väl inte använts till de roligaste sakerna i huset kan jag säga.
som källardelen. Här har det varit tungt här uppe. Det har också varit alltså, fylla, känner mig yr, druckit sig ner här och liksom går och drar i. Och man har slängts upp hit för på något sätt om man inte har gjort det man ska. Det känns som att man har blivit inlåst, att man har gått med alltså, inlåst även här uppe. Jag tror att det räcker så faktiskt. Perfekt. Just nu har vi gått igenom det. Nej, men jätteintressant. Fyra våningar. Ja. Mm. Helt sjukt. Ja. Tackar så mycket. Tack, tack. Ja, har du några känningar för natten? Att jag kommer gråta. Du kommer gråta? Ja. För att det är mörkt. Ja. Och jag är miss. Nej, men då får du skärpa till dig. Ja, jag ska ta på kvinna som är här. En kvinna. Slätstruket hår bakom knut. Hon är lite irriterad känner jag i sin energi. Hon går runt här i den här salen och hon har domderat här förr känner jag. Hon är ganska bestämd. Hon tycker inte om att vi är här. Hon har knut bakåt, väldigt slätt bakåt, ganska vass näsa, lite så här ögonbryn markerade. Små ögon har hon, smal mun har hon och tycker inte om att det ligger saker överallt och det här är trams typ med henne. Hon är ganska bestämd så när man får in henne i närheten så kan man bli ganska, du får lite rysningar med henne. Hon cirkulerar här så jag har henne inte så här jättenära inpå med henne. Jag ska försöka få upp henne så vi går hit också. Men en pipi. Vad är det för färg så? Grön. Grön? Då måste du ta på den. Grön får vi typ aldrig. Vad andra? Nej, nej. Får dra hit de andra. Oj. Prova om det är, vad heter det, övervakningskameran som sitter där till höger. Då vet du. Men den ska inte gå på den där. På den? Den ska inte utlösas av övervakning. Den måste du nudda liksom. Du vill aldrig få grön på den eller? Nej, det händer inte ofta. Nu löste ni ju jättelänge tills jag gick innanför dörren. Blev påkommen. Så är det ofta. Sluta när man kommer. Men man känner direkt där borta. Ja, men där är den. Den skulle man vänta. Den skulle så länge in. Oh. Om du är där inne, kan du komma fram till den där röda lampan där? Gå fram till den. Kommer den lysa grönt? Det är inget farligt. Vänta lite. Det känns som något rör sig. Ja. Man ska kunna röra sig in i ett av rummen. Mm. Ja, vi går in här först. Det där. Vi kan börja. Vi börjar här. Då kommer vi spela. Ja. Om det var du som spelat på den här, kan du göra det en gång till då?
En gång. Bara en liten snabbis. Oj, där du. Jaha. Så du? Ja. Häftigt. En liten snabbis. En liten snabbis. Kan du gå... Kan du få den att spela lite längre då? Om du ställer dig framför den där, så kommer den spela en fin melodi. Gör likadant igen. Det var verkligen en snabbis. Ja, det var snabb. Du ville ha en snabbis. Ja. Jag fick ju ett snabbt utslag. På EMF-en? Ja, här är lappen. Är trappen igen? Ja, det är alltså spela. Spela nu och gå förbi. Om det är en man som är uppe, kan du spela på speldosan då? Är det en kvinna? Är det en kvinna? Ja, det är en kvinna. Kör då. Ja. Vi har en man som brukar stå här. Eller? Här. Och så brukar stå här. Det är det. Om det är en kvinna, kan du spela? Jag får upp ett namn på E. Ebba någonting med henne. Det är hon som jag fick fatta ute. Hon är liksom i, hon är inte så nära. Hon är runt omkring oss här och hon hon donderar och styr ganska mycket här. På det här planet tror jag. När det gäller det mesta med bestick och hur det ska vara dukat och hur man gjorde förr här. Och hon har varit här länge, den här kvinnan. Jag tror att man kan forska bakåt i tiden med henne, att hon och hitta henne. Hon heter någonting på E. Någonting. Jag ska försöka få henne att få kontakt med mig här. Och jag känner att hon cirkulerar runt mig här hela tiden. Ska vi se. Får vi även ställa frågor eller ska vi bara... Ni får gärna ställa frågor. Men inte för mycket, för att nu frågar han om vi skulle kunna få henne till någon apparat här. Och då håller vi lite fokus på det. Ja. Så om vi inte står så mycket hög utan lämnar lite plats. Ska vi se här. Kan du komma och visa att du är med oss? Vi är bara vänliga här. Vi vill säga hej till dig. Och vi vet att du är med och jag känner det väldigt tydligt. Och du har ju faktiskt sagt att du heter Ebba. Eller... Till och med visa på pendeln, ja, när jag frågade dig. Så att det vore väldigt snällt om du ville komma och visa det här i den röda maskinen som står på golvet och komma nära den. Vi vill inte dig någonting illa utan vi respekterar att du är här. Som sagt, vi är inte här för att göra något ont eller så, utan det är mer för att vi ska se om hon står där borta med Oskar. Ser jag. Hon cirkulerar hela tiden här. Vi vill bara se om du är här på maskinerna vi har med oss. Och du får gärna ta energi av oss för att, om du behöver det för att... Jag har faktiskt lite svårt att andas. Jag tänkte säga också det. Jag får problem med svalget när jag sväljer här och jag får problem med tryck på bröstet. Samtalen hade hon något problem med, jag tror det är henne vi känner in, med lungor, med andningen. Och jag tror att på något sätt när hon dog av det här, för jag känner in hennes energier ganska tydligt. Hon är väldigt mycket med mig här nu. Det började lysa grönt där inne på REM-podden. Ja. Och det betyder att man måste ta på själva antennen. Det brukar aldrig hända. Nej, men nu låter den igen. Ja, ska vi ta med alla de här sakerna?
Den slutade så fort jag gick in, innanför. Mm. Den här nej. Den känner inte av elektronik eller något sånt. Vad sa du? Inte när vi kommer att gå eller någonting? Nej, det ska den inte göra. Det ska bara vara när man kommer nära. Lila vet jag inte om det är. Det är som att någon av dem var det här inne som inte har mått riktigt bra, som är kvar. Och här inne har det varit väldigt kallt och rått och obekvämt och mörkt. Och det är det ju inte idag så. Här inne är det också väldigt lätt att man går tillbaks väldigt lång tid i tiden. Och det är nästan som man hör allting som händer ute i korridoren. Det är ljud utanför och det är som att det och det är många som rör sig här inne. Och här är det mer som att det är arbetande män. Och de bär runt på en massa saker. Det är säckar och det är flaskor och det låter väldigt mycket här inne. Men det känns som att det var väldigt mycket aktivitet här. Var det ordning och reda och allting skulle vara på sin plats. Vad sa du? Kan du känna om jag har med oss någon nu här nu liksom? Ja, det finns en man med. Nu? Pratar du med honom? Ja, han finns här. Han är lite kortare än vad jag är. 1,65. Lite satt. Han har skägg. Han har arbetarkläder. Och han vill verkligen ha ordning och reda. Det var han som hade ansvar för den här avdelningen. Han jobbade väldigt många långa pass här inne. Och han bodde inte så långt härifrån. Det är som att han hittar här inne fast det var mörkt. Fast han bara hade någon ljuslykta med sig så hittade han visste exakt vad allting var här. Och den här personen är nästan så att han var med här från början. Alltså tidigt 1800. Han har inget emot att vi är här nu. Han har ingenting emot. Men han vill ha ordning och reda. Mm. Har Katarina något liknande eller något annat? Jag fick in några 2 meter höga slattar. Kom in och köpt lyxen i högsta hög. Funderade vad vi höll på med för leksaker. –1860.
fick ett årtal. Känns barsk. Känns som han... Ja. Funderar vad det var för trams med leksaken. Han funderar vad vi gjorde han släppte i. Men han håller ofta till i den här änden på källaren och utåt vägen. Det känns ungefär som att han hade någon gömd flaska någonstans, för jag kände mig lite vimmelkantig här. Jag såg någon flaska gömd någonstans. Men han var flint med sin köttyxa. Ett sånt där gammalt stort skinnförkläde. Jag hörde också när jag stod här skramlet utav vagnar utanför här. Och nu visar han mig här. Nu ser vi inte, men det sitter krokar i taket på båda sidorna. På den vänstra sidan så hängde det knäckebrödsskivor och på den högra så hängde det kroppar, slaktade djurkroppar. Knäckebrödsskivorna sög upp fukten från rummet. Kör här, Julia. Här ska du. Det är inte så tidigt, men du har stått där det är en lång tid. Det är bara upp till röften. Det känns det där så konstigt. Och alla när vi kom hit till... Mycket upp till röften trappan. Mm. Det är inte att missa dem bara. Det är på nära. Det är konstigt. Jag tror att mitt avfall går upp till rött. Det är inte den. Den gjorde det två gånger i trappan. Ja. Oftast så är det lätt att kolla den här läppen, för är det massa elektricitet så kan man liksom få det på samma ställe hela tiden. Vill du läsa den på min eller? Jo, det är nästa. Nej, fy, alltså det är sjukt ovanligt där. Ja. Alltså, fasen vad jag ryser. Det är någonting konstigt här. Och nu är det ju det här som en, man går in i en portal. Alltså där man kan gå in, det är starkt här inne. Inne. Så? Ja, det är där, längst in där vid hörnet där. Mm. Där är det mycket jättestarka frekvenser där. Gå in där och känna det. Och här inne, bakom den här dörren. Ja. Ta med dig någonting och gå in och stäng dörren så får vi se. Ja. Här? Ja, då kommer det hända grejer. Men vad är det här? Ja. Det vågar inte. Var den här stängd förut eller? Ja. Och då, vad är det här för rum? Här har jag massvis med saker, men det är ett rum som är ganska jobbigt att gå in i. Jag kände den direkt. Va? Alltså mitt hår står rakt upp här. Är det så? Ja, gå in och alltså, ställ dig där och känn. Får se. Skitskumt. Är det här det tyngsta? Åh, oh, vad jag gör. Oh, shit. Hört du gör? Ja. Vart du med? Jag känner det. Jävlar, kände det. Det är som jävla huvudvärk. Oh, om man... Oj, jag har mycket energi i det här. Har det svajar som att man är våt? Ja, jag svajar också. Jo, nu svajar det. Nu svajar det. Är det så? Ja. Åh, jäklar. Kan hon ta upp, kan du ta på någon här inne? Nej, men inte på mig, tack. Oh, jag får ont i nacken. Men svajar så mycket här, och det är nu reser sig håret här i huvudet också. Mm. Känner du att hon är irriterad på oss i familjen här? Nej. Alltså jag tror att det är rörigt eller? Ja, hon vill ju ha på sitt sätt. Ja. Så att jag tror absolut att ni som jobbar här känner av henne, att ni känner jagade, att någon går och tittar över axeln på er. Ja. Och att det känns precis som att ni vänder dem och tror att någon där, fast det är det. Och då kan hon vara där och ska fixa till grejer liksom. Mm. Nu var en orb vid dig. Ja. Mm. Nej. En lysande, en liten boll som kom flygande.
Så det kan vara någonting eller... Hon kanske kommer till dig. Ja, man är ju insekter så likadant, men jag tror inte det borde inte finnas så frukt. Får jag bara fråga en sak? Ja. Du känner, för jag kände, jag såg i... Ja, det går en rute. Ja, precis. Jag såg i den så går förbi där. Ja. Ja, det är därför jag väntar mig hela tiden. Jag tänkte antingen att gå in där nu eller så tar vi det här först, så känner jag. Ja. Jag var jätteiakttagen och nu är... Det är från båda. Nu har jag gåshud i hela min kropp. Det är ett tecken på att det börjar sätta igång. Äntligen. Okej. Jag känner av också någonting. Oh. Vart kallar den här inne? Nu blir det kallt, nu fryser jag. Ja, precis. Kan du kolla med värmekameran på... Ja, jag gör det. Om du ser om det blir kallare runt den. Jag har jättefrekvens. Jag känner att... Jag går in här. Mm. Jag har koll på det i kameran här. Känns det? Det känns bra. Känns det bra? Ja. Spännande. Den där var tyst. Ja, länge nu. Jag ska lämna när vi går, tror jag. Här får jag riktigt ont i magen. Här inne? Ja. Och det är mer som att det är kvinnor som har varit här som inte har mått bra. Som har nästan blivit instängda eller inte varit här som sagt av frivilliga. Jag kan känna ångest om den där dörren öppen, stoppen. Mm. Den där? Ja, det är skönt. Right. Här. Nej, det är toaletten. Den är okej. Den här är ångest. Ja. Jag ser mer en kvinna här inne som har vitt förkläde på sig och som har mått väldigt dåligt, haft väldigt, väldigt ont i magen. Det är nästan som att jag vill lägga mig ner på golvet och bara bli liggande här. Och det känns som att hon har varit instängd, som sagt. Visst är det bra? Jag har varit där och syr när jag öppnade dörren, varit där och syr här, men sen vet jag inte. Alltså. Jag är trött också. Sen har jag också haft ont i magen, men jag har haft lite tid ifrån hela dagen. Känner du något? Jag? Ja. Nej. Nej. Jag är inte så... Du bara fin, va? Jag bara filmar sig in i filmen. Vad konstig lukt här. Ja, det är konstig lukt här också. Men det är väldigt... Det känns som att vi är på en finlandsfärja. Här, ja. Nu känner du? Ja. Hur du gungar? Ja. Gud, ja. Jag börjar börja gråta. Kom hitåt. Är någonting? Gå inte tillbaks. För fan, du tror på ena benen. Gör du det? Ja. Det drog på högra benet. Ja, vad bra. Då har det kommit... Rör vi mig också. Längre fram. Åh gud, det känns som med benet. Ja. 40... Det känns tungt. Åh, oh, jättetungt. Muskler. Ja, det känns som att det trampar på sand. Nej, fan. Oh, vilken energi det här är. Men man känner i musklerna när det man gör går ont. På benen. Att det är någonting som... Lek med speldosan istället för... Ska du komma in? Jag känner bara i rummet bredvid att jag blir helt groggy som jag aldrig varit. Fan, och sen man går ut hit, man blir helt lättad. Det här är en lur. Nej, det var mer röst. Gå mot mer röst. Känns det nästan som en lite olukt? Men det var det jag kände när jag gick in i det rummet och sen gick ut. Ja. Att syn... Hela synfältet var helt groggy. Det är lite obehagligt. Ja. Eftersom man... Ja, precis. Oförklarligt. Ja. Men det är ingen elak energi du känner, va? Nej, det är alltså... Vem som låter? Ja, speldåsen. Nej, det är så knakade lite bakom. Det knakade bakom här. Där. Ja, jag hör också det. Här, som han sprang. Jag tror vi går hit, kom. En kvinna till som jag får upp ett namn, Matilda, med henne. Är det här en ny kvinna? Det är en ny kvinna, ja. Och hon springer här.
kort kvinna med huckla och förkläde och springer på väldigt stressade grejer. Och det här är också jobbigt för henne. Det är väldigt mycket grejande. Hon svischar förbi här. Och jag försökte fånga upp henne och så hörde jag Matilda. Matilda hörde oss och sprang hon liksom. Känner du någonting? Inte än faktiskt. Nej. Jag tänker mer när vi går till fyran så tror jag att jag kommer känna något. Mm. Men jag har alltid varit väldigt lugn här. Ja, men fyran brukar du känna på? Ja, det brukar jag. Ja. Men inte här. Men fyran, jag inte känna men fyran kände jag faktiskt när jag kom. Att det var som en liten mur. Precis. Aj. Följer ni med här? Ja. Nu släcktes ett ljus här. Ja. Någon blåst? Det släcktes? Nej. Om inte det... Nej, det har brunnit slut. Okej. Okay. Jag upplever som att det är mer energi här inne. Okej. Okay. Mer här inne. Ja. Mm. Det här känns lite tufft, lite vemodigt. Och jag upplever som att det är en kvinna här. Hon tittar in i rummet, hon tittar ut. Hon tittar in i rummet, hon tittar ut. Hon är väldigt fint klädd. Det är som en lång sidenklänning, typ någon blank. Hon är väldigt mörkklädd. Men här kommer flera människor går. Men den här kvinnan, hon står kvar. Får du den känslan? Du står och gungar och... Ja, och sen började jag knarra om mina skor. Och sen såg jag en gungstol och stickade händer på den här kvinnan. Så stickor i händerna? Sticka, ja, hon alltså sitter och någon stickning. Jaha. Och så hörde jag allvar. Och sen hörde jag mina skor börja knirra sig. Jag kunde inte stå still, jag bara gunga så här fram och tillbaka. Så påtagligt. Som att hon, alltså att hon var inte lämnad eller frånåkt eller någonting. Mm. Ja. För det andra är ju... kanske pratar om, är ju en slags lideparad som man hade här för Salomon. När han dog så hade man ju hans dödsbädd här och man fick ta själv. Kan det vara något sånt? Och så här väldigt länge. Och du säger att folk kommer och går lite grann här inne och kanske då tar ett avskedet av hennes make som dog. Precis. Hon kom därifrån. Mm. Men hon står här hela tiden och övervakar på något sätt. Mm. Och det är med tungt hjärta hon står här. Känns det okej? Nej, det känns väldigt mörkt. Det är för att det är mörkt? Ja, mest. Men det känns väldigt... Kolla på mig! Också. Gör det du. Välkommen. Jag kan säga, jag är inte ensam här inne. Nej, det är jag aldrig kan säga. Nej. Vi är flera stycken här inne. Vi är flera här. Ja. Det var någon som gick. Vi är flera stycken här. Jag lovar. Var någon som gick? Var någon som gick? Ja. Ja. Du kanske fick med dig på kameran. Det är ingen där borta. Nej. Det var här snurrar nu. Det var därför jag frågade om jag var själv här inne, för det är flera personer. Ja, för det var någon som gick in till vänster. Men det är ganska mycket rörelse här, så... Jag trycker mig här, det funkar här. Nej, den alltså, den har du bara sådär tills. Mm. Sen om någon kan försöka få kontakt med... Kan du göra sådär igen? Spela på den! De flydde väl en gång där. Gå fram till den där igen och spela. Som det går. Ja, det går med så mycket här. Tack så mycket. Kan du gå bort från det? Gud, blir folk typ slagna här eller någonting? Om det är en kvinna här, kan du spela på den där då?
Men det är en kvinna här. Ja, men ska in i. Tack. Hej. Jo, hon är här. Nu är hon med. Nu är hon här inne. Har du jobbat här? Kan du spela då? Jag blev inlåst här. Vad det blev. Blev du inlåst här? Gå närmare då. Oh shit, vad konstigt jag hört. Ja, det är det. Men det är inte hon blev in, att jag mig. Nej, den är riktad ditåt alltså. Det måste gå här. Blev du inlåst och gömde du dig här eller någonting sånt? Ganska solklara svar på tre gånger då. Gömde du dig? Den är lilla kvinna. Den är som inte ligger under så mycket. Nej, jag sa det precis. Det är så... Visa dig då. Kan du spela igen? Om du är kvar. Gå fram och ställa dig där. Nej, jag gick inte stå still. Fan vad konstigt. Du har gjort det flera gånger. Nej. Det lät precis som någon gick där igen. Det kanske är för mig. Vill att vi ska gå härifrån så kan du komma lite närmare så vi hör den där speldosan igen. Så du tycker om att ha lite sällskap eller? Ja, bakom. Det är fler här. Är ni mer än en person här? Kan du spela på den här då? Oj. Ja, ja. Oj vad jag risar alltså. Det här var helt klart. Det här var ganska bra svar. Ja, de tyckte det också. Du är jätteduktig. Är ni mer än tack två? Kan du spela på den då? Är ni fem? Det ser lite skumt ut bakom dig faktiskt. Ja, jag känner att han står bakom mig. Om inte... Ja, han är bakom mig. Jag gör så att jag vänder mig inte om nu, för jag står kvar. Ja, ja. Vi ska se här om du har lust att komma. Vi kollar. Mm. Och se om det kommer något svart liksom bakom. Det här är en ganska lång man som cirkulerar. Vad varmt då? Jag blev också supervarm. Det här som det är helt... Och det bara sprakar i mina händer också typiskt med det. Är du också varm? Eller är jättevarm. Ja. Jag har jättehög puls. För det är väl inte så varmt här? Jag är så jättevarm. Ja. När jag stod här? Nej, jag vet inte. Du var något svart, men jag vet inte om det var dörren. Det var svårt att se. Okej. Okay. Jag... För jag kände då, när du sa det, ja, så kände jag att det stod bakom mig. Du är också så varm i... Alltså jag känner att jag hettar i ansiktet. Ja. Ja, det är konstigt. Det är också jag tecken på att de är... alltså det behöver inte vara något negativt, är du med? Utan nej, det är för att du har... Du böjde dig ner bakom henne. När du vände om och pratade. När han böjde sig ner, då såg jag någon stå bakom dig. Jag trodde det var någon av flickorna som stod på andra sidan. Här eller? Ja, men jag hann ju inte... Ja. Jag fattar ju inte för sig. Nej, men jag säger att det är någon som är med hela tiden som leker med mig. En mörk skugga som var bra mycket längre än det. Längre, lång, ja. Det var han som jag fick tag på för det är han som är men han stod verkligen bredvid och hånade dig nästan. Ja. Gud, alltså jag, kolla mina armar, jag har världens gåshud alltså. Så att jag känner att han... Ja, det är bara försöka få jag den. Vet inte riktigt, men jag blir mest irriterad nu känner jag. För jag komma. Ja, men det där var hur coolt. Fick du någon film eller var det någon kom? Nej, jag uppfattade ju inte att det var han. Jag trodde ju någon av flickorna som stod vid dig. Sen bara, shit, den där är mycket längre. Ja, längre än jag. Han ligger med mig. Ja, men längre än jag. Den här kanske får med det, för vi har en övervakning så här. Ja, den kanske får med det. Ja, just det. Har fått med den. Nu är bara jag och John kvar här. Det här är fyra stycken här inne. Så kan ni väl spela... Bra! Så ja. Var det lite för mycket folk här inne? Ja, det finns lite mycket mer. Ja, säkert. Det är kvinnor här inne. Alltså, det är kvinnor. Vad är det? Ja, det är kvinnor. Det kan ju vara så att vi är lite många ibland. Ja. Mm. Vi tackar för att vi har fått komma in hit och vi vill inte störa er. Nej. Tack så mycket. Tack. Vill ni inte att vi kommer tillbaks? Spela. Oj.
Tack. Vi tar med oss dosan och så får ni vara i fred. Det var bra svar. Mycket bra svar. Men om ni vill får ni gärna följa med oss vidare. Ja. Ja, den var riktigt bra faktiskt. Klockrent, tyst hela tiden och sen svarar den direkt. Ja, riktigt bra. Godnatt med er. Jag såg fyra personer. Och de ville inte att vi skulle vara kvar. Ja, fyra kvinnor. Ja. Med förkläder eller någonting. Två här, en längs bort. Ner längst bort och en där. Häftigt. Och de ville vara i fred. Punkt. Vad var det nu? Ja, får jag bara fråga, är det några som har jobbat här eller? Jag vet inte. Nej. Du vet inte. Nej, jag fick inte det tillbaks. Men jag får ju bara gissa att de har troligtvis jobbat här. Ja, precis. Och de ville inte bli störda. Okej. Okay. Och framförallt inte av så många personer. Nej, jag hade den känslan att vi var nästan förbundna. Vad har det varit för någonting där inne? Här uppe har det varit personalbostad då, eller tjänstefolket i hela övervåningen. Man hade en gallergrind som man kunde stänga upp här, men här bodde då tjänstefolket. Jag ser en smal, lång herre och en ung flicka. Båda två. EMF:en är upp på hennes och sen hoppar den här igång. Det är jävla märkligt. Vart hoppar EMF:en någonstans? Här. Mitt i här. Ja. Vi satt ju här hela tiden och sen plötsligt bara gick den igång. Ja, det är. Och sen hoppar den här igång direkt efter. Mm. Men känner du sådana här, Johan? Va? Att det varit lugnare efter att vi var i det här rummet och sa hej då till kvinnorna. Efter det så känns det mycket lugnare här. Ja, ska jag vara ärlig så känner jag inte det. Nej. Nej. Jag tycker det är lite... Kom upp igen, kom. Det är snitt under. Den lyste gult, eller vad det nu var. Gjorde det? Ja, här. Han var här, han gick ner. Så han gick här. Han stod där och så gick han dit. Kom upp igen. Ska vi höra honom? Salomon. Salomon. Vi tror att vi tog hans plats här nu. Är det så att han undviker oss på något sätt? Ja, han undviker oss. Han gick tillbaka. Det är inget ovanligt. Varför gör man så för? Är det för att de... Han stod här och det lyste i orange. Och så såg jag att han skuggade bort. Alltså. Jag tror det har varit lite... Det där har vi varit med om att det är svårt flörtat på vissa. Kom fram! Är det någon annan som är varm? Ja, det är ju ansiktet hela tiden. För det är väl inte så varmt där inne, eller? Nej, det är inte. Det känns som jag har 40 grader. Jag har också haft huvudvärk halva dagen. Ja. Alltså i pannan. Ska vi göra så att du kommer också? Är det spännande eller? Ja, det är det. Men jag tror inte jag kommer känna någonting här. Nej. Faktiskt. På det här planet. Nej, men så kan det vara. Du känner så hemma starkt. Ja, jag känner mig jättehemma här. Så jag kan inte riktigt... Johan, öppna ögonen.
Hur har du känt hittills i natt? Hur har känts? Ja. Ja, men det har känts, man har gått på tå hela tiden. Gått på tå? Ja, mm. Riktigt bra faktiskt. Ja. Så du känner av mycket liksom? Ja, faktiskt. Jag har nog aldrig känt av så mycket. Kanske Kolsva herrgård också. Ja. Alltså, gungningar och lite yrsel. Och... Ja. Jag vet inte om man blir påverkad av andra när de känner. Men... Ja, John, jag berättade att jag har känt jäkligt mycket i den här byggnaden. Själv då? Ja, det är faktiskt för mig är det, vi har inte fått mycket på instrument, men just att jag har känt någon så här, att någon tar typ tryck för bröst och att ja, men, det är svårt att andas och sånt. Det brukar du känna. Ja, men lite mer här. Ja. Plus flera gånger att du har gungat när du gått in i rum och sådär. Du med? Ja, och det har jag gjort på övriga i gruppen också. Ja. Så. Nej, men mest känslor hittills på det här stället. Ja. Men vi får se, det är ju fortfarande tid kvar så det kan hända grejer. Ja, absolut. Och min grupp, de ser grejer hela tiden så mm. det verkar finnas grejer. Ja, det verkar som de är lite försiktiga på något vis. Ja, de tassar runt. Vi har märkt att när vi delar upp oss så blir lite lugnare och så händer det lite mer grejer. Mm. Går vi samlade i ett stort gäng så liksom bullrar det för mycket och sen händer ingenting. Ja, så vi börjar ganska tidigt med det här liksom och försöka... Men vi får se. Vi får se vad som händer, för det är tid kvar som sagt. Ja. Så vi återkommer lite senare. Ja. Mm. Lycka till. Där. Lycka till. Mm. Jag säger ingenting. Nej. Men en natt. Jag sover inte en natt. Nej, det är något skojar. Okej, okay. Och när det är Alex som har berättat för er. Va? Det är Alex som berättar för er. Nej. Jag har sett. Ja. Och de har svarat. Oh. Ja, alltså du är också en häxa. Som mer än vad du tror. Ja, okay. Det har varit jobbigt. Ja. För nu är det lite tummar. Mm. Här är det den här. Alltså det är en gång som är under här. Någon gång här under det här huset. Eller under här tror jag en gång är. Och jag hör massa... Jag hör massa skrik. Jag hör rop på hjälp mer. Så hör jag. Alltså, man tänker att man står en bit ifrån och så hör man någon som ropar. Det kommer nerifrån här. Jag skulle vilja öppna en lucka och gå ner. Så känner jag. Har ni känt obehagligt som bor här, eller här nere? Liksom? Ja, det här är jobbigt. Jag får däremot lite obehagligt nu, för det finns en lucka här. Ja. Ner under marken. Ja, det finns, finns en lucka här. Den är precis där borta. Den är här, ja. Okej. Jaha. Går du öppna luckan? Ja, det är det. Går du gå ner? Ja. Men då går jag ner. Nej. Ska du verkligen det? Skicka ner den här. Nej, ja, precis. Där är det den här luckan? Ja. Okej. Det finns en gång här. Jag vet att det är ner till någon, om det är någon värmeverk eller så där nere. Men det finns en gång här. Det är en steg ner. Jag har aldrig varit där själv så jag vet inte hur det ser ut. Men då är det en gång här. Ja. Det borde det vara. Ja. Men då öppnar vi och så går jag ner. Och så tar jag med mig en gång. Går det öppna? Det går att öppna. Vet inte hur det är. Men jag har klaustrofobi. Jag är inte rädd för spöken, men jag är rädd för små utrymme. Men vi kanske bara kan öppna, även om du inte får ner. Undrar om det bara går... Här hör jag, det ropar på hjälp. Nu går här. Jag sa det även idag. Att det är någon gång här, även när vi kommer och pekar hitåt, att det är någon som ropar. Det behövs här. Har vi inspelat på band då? Har vi det? Jag får inte ihåg att jag sagt. Nu borde vi bara... Det kommer upp en hand där, ska man säga. Det är bra. Kan man inte damma ner? Ja, här vill man ju gå ner liksom. Oh. Här är ju vatten och grejer. Vatten och grejer. Nej, här kan man inte gå ner. Jag ska nog inte gå ner. Men... Här blir det blöd. Typ. Jag tycker du ska gå ner då. Nej. Är det torrt där? Men det är ju en gång som jag säger. Ja, men det går nog inte. Vi måste ner här. Jag tror inte att det går. Det är så mycket vatten där då.
Jag tycker att vi ska gå ner där. Fast är det inte torrare här också? Det är torrt i mitten där borta. Är det torrare? Ja, men det är torrare där inne. Ja. Men grejen är att det är fan ja. Att jag fick till mig att vart en gång här under. Jag visste att du hade fått det, men jag hade inte sagt att det var sant eller inte. Vad sa du? Jag visste om att du hade sagt det, jag vet också att det stämmer. Jaha. Ja, man kan gå här inne. Men det är sjukt varmt. Flera som har levt samma sak, alltså oberoende människor. Ja, det är häftigt. I det rummet. I det rummet och ja, det är exakt samma sak. Ja, det är 7-8 personer som inte känner varandra. Ja, det var helt. Det är samma väl helt. Här, vi ska se om man har kvar lite. Varför har det här rummet så mycket energi? Vad är det som har hänt här? Ja, har det varit något mycket... Det är frusen, skötsrum. Ja, fick hon mycket stryk här, eller? Troligtvis inte, för nu var det bara kvinnor som skulle gå. Men det kanske var någon som smitt in då. Det kan vara. Ja, för det här är kvinnosidan. Ja, just det. Och det är för... Okay. Jag tänker så här lite taktikmässigt som när vi var där på övervåningen så vi splittrar oss lite och jag har ju möjlighet att gå emellan lite. Ska vi göra så, Matti? Det kan vi göra. Det är rummet längst bort där tycker jag känns obehagligt. Då blir det röd, eller? Ja. Tycker du det är tungt att höra mig in, eller? Ja. Kom tjejer, ni också! Nej, det är bra. Jo, men halva talen. Det är inget ni behöver rädda för. Det här tycker jag absolut. Han är inte heller rädd för spacken, men jag... Åh fy vad yr jag blir, känner du eller? Nej, jag känner faktiskt ingenting. Jag känner att det är varmt. Jag är jätteyr och kan knappt gå, men det är inte att jag är rädd nu. Utan... Vad känner du här nere? Ja, alltså det har hänt, alltså man ropar på hjälp här nere. Jag får inte kontakt med någon, men det är som jag sagt från början. Det har hänt en del saker här nere. Och man har blivit instängd och man vill bara upp. Och det skulle inte få någon om man har blivit nedkastad här. Nej. De som har varit här innan. Nu är det så att nu får jag ingen direkt andekontakt. Det är väldigt lugnt där nere. Ja. Men hela dagen har jag fått skrik här och även när jag kom ner förut. Jag har ingen aning att den här gången fanns här. Nej, exakt. Så att jag vet att det är mycket aktivitet här. Men det håller sig borta nu när vi är faktiskt, tyvärr. Ja, men jag går upp. Jag klarar inte. Just nu känns det ganska tomt här. Ja, alltså det känns... Alltså det är typ första gången jag känner att det känns folktomt. Jag vet inte varför. Så här lugnt har jag inte känt här inne på hela dagen. Ja, det är samma. Jag vet inte. Eller så är det så att de följde med mediumet och allt. Ja, kan det vara. För de kan ha fått jättebra kontakt. Ja, det finns ju ingenting. Följer med. Alltså det är ungefär så här att sista låten, det spelar alla låtar från och det ska släcka.
du sist här. Så känns det. Helt... Man ska inte själv lite halvfull och lite ledsen. Så undrar jag, vad fan var tog hon vägen någonstans? Det var ju på gång. Vad har ni känt ni som mest i källaren? Vad är det som spelar? Det är mest liksom... Där borta. Längst ner där som man... Och vi ska gå ner till personal. Ah, jag har den mitt. Vilken skylla på luft. Det ska vara den här, Oskar. Det var så gick det. Alltså de som är här nere, som hänger av sig, de får inte på frihet. Vad sa du dem? De som är här nere får inte vara frihet. Här, nu har jag fått första signalen. Ja. Men kolla den här nu. Här är det jättemycket. Ja, men det var bra så. Vad sa du? Den här gav utslag. Där reagerade. Vad då för? Där ser du för fel. Ja, okay. Men det är sådär det ser ut ju. Ja, det är lite svårt att andas faktiskt. Här vill man ju inte vara. Alltså, jag vet att personalen, men de hänger och springer iväg här. Här har man upplevt och sett mycket skuggor som rör sig också. Man har hört ljud här nere. Det är inte så att man går ner och sätter sig här med mobilen på rasten liksom. Utan här vill man... Och här kan man också höra... Såna ju. Ja. Här är ganska mycket aktivitet. Mm. Men det är lugnt nu. Det är precis som de vet om att jag är här och så vill de inte liksom. Det kan vara så här. Oj, förlåt. Här. Nej, men alltså, jag känner som... Nu kommer gunget. Ja, alltså, jag vet inte om jag är medan, men jag får lite som värk i kroppen. Ja. Jag fick nattvärk där uppe och nu får jag lite värk i, precis som... Alltså. Det är jättekonstigt. Här är det någonting. Det gungar, inte lika mycket som där uppe, men du har gunget och du har lite i lederna. Och konstigt nog, här är stängt, här blåser det. Ja. Precis här. Varför? Det känns väldigt lugnt här. Ja, men det är bra för alla bekräftade och det är lika viktigt. Ja, jo, men det är det som att tycker man jag känner någonting. Ja. Det är ganska skönt också att känna den här skillnaden uppifrån och sen en trappa ner bakåt. Stor skillnad. Ja, verkligen. Ja, stor skillnad. Mm. Jag blir frustrerad att man har känt varje dag i 4 månader. Mm. Varje och nu gör de inte det. Och nu ska man plötsligt känna att det är lugnt. Ja. Och när det är så här det ska vara egentligen. Ja. Då förstår man ju hur men det kan. Men det kan bero på oss, vet du. Ja. Att vi är lite vana vid spökjakter. Då är liksom, håller de sig ifrån lite grann. Du får gärna fortsätta vara så här, för det är ganska skönt. John! Va? Vad händer? Dockan, Gunnar. Kom då. Ja, jag kommer. Gå närmare. Fortsätt klappa henne på huvudet. Så, lite närmare nu. Varifrån är det här källarrummet? Känner du någonting? Det går bra. Okej. Känner du någonting? Obehagligt eller? Jag vet inte vad jag känner. Vad säger du? Jag vet inte vad det är. Ja, okej. Vi kan ta en kaffe där uppe eller något. Ja. Vi går upp. Yeah.
Jag frågar. Hon hör ihop lite med Frida. Hon tycker om Frida. Ja, väldigt mycket. Och jag tror det hände och hon upplever. För hon tycker att om henne och var med henne och så. Så att jag tror att det är hon, den här tösen, tror att det är den som hon upplever mycket i huset. Mm. Ja. Jag tror inte hon bara är flickan. Jag tror hon... Hon är överallt. Frida. Ja, det tror jag med. Väldigt mycket. Hon är, och det är henne hon känner av henne. Mm. Skulle bli intressant att se vad de andra grupperna upplever. Man får verkligen säga ner det. Och sen att man inte säger någonting utan man sätter sig ner och sen så berättar alla grupperna vad man har känt mest. Ja, precis. Ja, här är det lugnt. Alltså, jag känner också lugnt. Jag har ingenting. Men det ska jag tillägga här, att på julborden så brukar vi ställa in extra stolar här. Ja. Och jag vet inte, jag jobbade ju på den här våningen två gånger och alltid med olika människor. Ja. Och alla säger att här ville man inte gå in. Det var jättetungt i det här rummet vi befinner oss. Och då känner jag att jag står här nu och det känns ingenting alls. Ja. Och förut man var skiträdd att gå in där liksom. Ja. Så jag vet inte riktigt. Ja, någonting fan. Ja. Du har ju inte känt så på 4 månader, vad sa du? Varje dag. Nej. Varje dag. Har aldrig känt så sån. Nej, men alltså, jag har inte känt det här heller. 4 år. Utan det är liksom, det är ingenting. Ja. Nej, det är ingen liv och rörelse. Här går du på spökjakt, Matti, och så motar du nöjd hela spökjakt. Är det det som är? Jag tror att de följde med. De har följt med någonstans. Jag tror de med. De fick kanske jättebra kontakt. Ja. Och de vart nyfikna att följa med dem. Fast man blir lite besviken att de inte följer med oss. Ja, eller hur? Det är ju surt. Ja. Vi får väl klå av oss. Ja, exakt. Får se om vi kan locka med den här kvinnliga spöken. Ja, just det. Var en kvinnliga. Vi lägger John på en sån. Började du gå in naken för och locka fram den. Och då försvinner han bara. Ja. Slicks ljuset. Ja. Man bara hör ett vrål. Ljudet blir svart och dörrar och stängs. Ja. Poltergeist. En fråga i, längst bort i den här korridoren. Mm. Vad är det för runda? Alltså allra längst ner i personalrummet. Okej. Okay. Det är ingen där nu va? Nej. Ja. Okej. Okay. Jag tyckte jag hörde ganska mycket ljud. Ja, det är väldigt mycket aktivitet där nere. Och det vi sa förut, att man hör skåpsdörrar och man hör... Jag tror inte att den här kameran... Frida följde med henne. Jag stannade på att Frida... Eller, ja, flickan följde med Frida. Vad är det för flickan ni snackar om? Det är en flicka som bara pillar på dockan här. Jag har inte fått till mig något namn. Hon pratar om Stina och... Hon, Frida har ju känt, jag sa det att jag såg att hon kände på benet. Ja, oro, då blir hon orolig. Och det är också den som jag tror hon har sett. Men rör här. Vi dockan igen om det är hon där? Och det är en tös som är väldigt nyfiken, som är kvar. Hon är fast här. Hon skulle egentligen behöva. Är det något där, eller? Ja, det här vill inte att jag går fram dit, alltså. Och nu är det här. Vad kallt då? Och tjena, hörde jag. Ja, vill du gå fram dit? Mot altaret? Jag ser ju inget. Du får följa med för jag ser ju ingenting. Nu kan du kameran här. Jag ställer mig med ryggen, då brukar det bli att man får mer kontakt. Jag får en känsla av idag att när jag kommer så är det precis som att... jag kan känna jättemycket innan och sen när jag väl kommer så... Ibland så kan det vara så när de inte vill... Men vad sa du nu? Du gick till altaret då? Jag gick här. Ja, men ta med dig den nu. Då är du och jag först här. Ja. Sen drog ju du helt plötsligt. Ja, jag drog jag. Ja. Och det visste inte jag, så jag gick fram hit och det var precis som att det kommer... Jag kom ju inte längre fram än hit. Det var stopp. Det var tvärstopp. Och så var jag ju tvungen att backa för jag var ju bortvingad bakåt. Ja. Vad fan? Vad gör du här? Det var ju fel grupp. Det är fel grupp. Han har gjort en bättre myteri. Du, klockan är 12. Ja, vi ska byta. Ja. Nu ska vi se om Johan upplever samma sak som oss. Fortsätt dra fram.
In här eller? Ja. Är det lite kallare? Ja. Vart är den? Varför stannar du där? Jag vet inte, jag gungar till lite grann. Tog du stopp? Ja? Tog du stopp? Jag vet inte varför jag stannar här. Nej. Han stannar precis på samma ställe som vi har stannat. Va? Båda jag, alltså, först var det jag som varit stannad där och forcerad, så jag fick backa. Det känns ju liksom som man sitter fast i fötterna, ja. Lite grann. Jag fick backa och sen så tog jag med mig Sanna in hit. Sen gick vi. Och båda hon och jag ser skuggan som kommer rusande ifrån altaret. Och mot oss, så vi flyttar på oss för att inte bli forcerade. Okej, okay. Jag ser ingen skugga. Nej. Ja, det var häftigt. Det är precis på samma ställe. Jaha, vad fan, det var häftigt. Där rustningen har jag bara känt så här, det kan man inte röra sig med. Ja, jag vet, jag får också såna tankar ibland när jag går här. Ja. Oj, där. Där jag får ont i, jag får tryck upp här. Jag också känner i halsen. I halsen. Och jag känner i mandlarna. I mandlarna, ja. Här pekar jag. Här känns det som att man begreppar. Ja, det är någon som håller med här. Jag känner faktiskt samma. Jag håller nu som en jämnare. Ja, innan där så hörde jag fotsteg där var. Ja. Sådär. Mm. Så svårt att andas. Ja, jättetort det här. Lite, jag känner att jag har fått en stryp. Ja, någon stryp. Stryp. Lite lätt i alla fall. Jag tror bara att vi får ha lite tålamod. Ja, en orb vid dig kanske, Jonas. Mm, här. Ja, där. Om ni tar den. Okej, okay, då har vi i längsningen. Vart är den? Jag säger någonting som de andra upplevt här inne. Va? De har upplevt lite här inne. Här inne? Ja, jag pratar med Jonas. Ja. Jag ska inte säga någonting. Stadigt orange i alla fall. Precis som någon gick förbi där. Ja. Det var så här. Det är ju ljus där. Det var mörkt. Och sen ljus där. Vart då? In här eller? In där. Jag har ju spellosan rakt in. Ja. När måste man komma in här? Ganska nära, alltså den går på statiskt. Oj, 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 oj. Va? Vänta ni? Nej, nej, nej. Välkommen! Jag sa ju det. Var inte bara någon där. Kom tillbaks. Kan du spela på den här lite till? Var det dig jag såg nyss? Välkommen. Vem går där ute? Va? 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 Nej, det lät som någon gick där. Eller? Direkt när du kommer in. Kom tillbaks igen. Går du runt oss? Ja. Jag kommer komma där. Ja. Jag fick missförstånd. Jäklar vad jag ryser nu. Shit. Gå fram till dockan. På båda där. Ja. Men du, det kan ju vara den där kameran. Ja, den här är orienterat. Ja. Vad heter det? Ja. Det är ljuset där. Här blir den här någon som trycker på min strupe. Ja, det är samma här. Det är ganska hårt. Ja, det är därför vi är in här. Här blir jag... Oh! Här blir jag... Det är någon som trycker... Verkligen. Jäklar. Är det bra? Ja, nu, det var någon som puttade mig. Ja, jag sa det. Hon blev puttad. Ja, hon blev puttad. Ja, hon blev puttad. Alltså, ge fanken och putta mig. Är du, går du på tjejer så får du liksom... Då får du... Får putta mig om du ska putta mig. De får vara tysta nu.
Jag måste... Det är ett instrument också, en rampod eller något. Nu får de vara tysta. Jag försöker ta fatt i den här. Jag blev alltså putt in i väggen här. Ja, jag filmar. Man såg att du blev paff. Fick du med det, eller? Ja, jag fick med. Hon blev helt... Man såg ju så här... Va? Skumt alltså. Jag känner istället med att någon bara tar sig. Va? Vad fan sen? Igen? Trycket till mig på bröstet så flyger jag. Ja. Varför går det inte på mig om... Men du kan väl visa dig i kameran då. Om du går på putt. Nu har du putt mig två gånger och tryck bort mig. Ja, han är ute nu. Han är ute nu. Han blir rädd. Nu ska jag ta honom. Eller är det en kvinna här inne? Och jag ser ungefär som att de sitter där i en fåtölj. Och det är som att hon går runt. Det här är hennes del. Och jag får namnet Kristina runt henne. Kristina. Mm. Är det något du känner till? Men alla hette det på den tiden. Ja. Ja, men det är några namn sådär, Marianne och Kristina och så. Och de döpte ju generation efter generation. Barnen fick ju samma namn som dina föräldrar. Mm. Det är därför så krångligt i historieböckerna att veta exakt vem det var. Mm. För Emmas dotter hette Emma och så vidare. Ja, taskigt. Det är jag som står här. Så... Är det okej, så gå fram till den där spellåsen. Tack. Det tackar vi för. Heter du Charlotte? Trevligt att träffas, Charlotte. Kan Charlotte komma fram igen? Tack. Bor du i huset? Det är själva läskigt då. Ja. Det var ganska direkt svar. Han sprang ut och tog bort mig. Den är ute här. Det var han som jag såg här förut. Gå på mig om du törs. Nu har jag bara... Alltså, jag bara i mitt öra, högeröra. Tända lite. Och de här inne var följt. Här är det bara, kan jag säga. Här är det som att åka på en båt. Här kan man liksom inte... Här är det lite röst. Gick han in här? Mm. Ja, det... Nej, det var ingen som putt. Jag blev syr. Aj. Det var ingen som putte mig nu. Aj. Det var jag. Nu är han bakom mig. Ser du något bakom mig? Nej. Vågar du bara gå på tjejer? Varför vågar du inte gå på mig?
Är du feg? Det är där borta. Eller Oskar. Han som är bakom mig. Knuffar någon av oss? Jag la ner någonting i någon hylla. Han är borta där vid hyllorna. För man kan fysiskt putta det. Jag ser honom inte riktigt för att han har måste en... kunna putta han har en alltså han är skild. Det känns som att han är på Finlandsfärja. Ja, alltså är det att man är full. Ja. Okej, okay, nu sveper du runt här. Kan du röra någonting? Du som har sån kraft, du kan väl ta ner något från hyllan då? Du är ju putta på mig 2 gånger. Åh, gud, nu trycker han i min rygg. Åh. Men varför är det på henne hela tiden? Gå på oss istället. Ja, då hör man ju just det där någonting där igen nu. Mm. Ja, nu sätter det. När han putter ner mig så flydde han ifrån mig. Mm. Han gjorde så för att springa ut. Ja, men jag såg att du blev puttad. Man såg det. I alla fall första gången. Nej, det var ju då inte. Jag vet inte för att du blev så påtagen. Ja. Får vi flytta den saker här inne, den röda lampan? Får vi flytta den? Så att den inte är nära dig? Vill att jag ska flytta den? Okej. Usch. Det där var ju... Men det är bäst, men rädda för det är bäst kontakt med John. Ja, ja, ja. Det är precis. Det är häftigt egentligen. Mm. Att det är så. Mm. Det är ju konstigt. Ja. Eller är det mest här? Kolla. Wow! Tjoho! Tack! Va? Ja. Kan du gå bort från den? Tack. Det var första utslaget. Jag ryser med den jättemycket. Vet du en sak? Så här var det. När du gick och hämtade den. Den följde med. Den följde med. Kolla. Tack. Jo. Den följde med. Dit bort. För du frågade om du fick flytta den. Och den svarar ja. Och du går och hämtar den. Lämnar där borta. Och då visar den där att den följde med dig. Dit. Är du på andra sidan här nu, Charlotte? Det där var helt sjukt. Om du inte är det, spela med speldosan. Annars vill jag ha lite grönt där borta, eller? Nej. Spela på speldosan. Då är det någon annan där ja, borta. Ja, Charlotte. Det där var riktigt bra. Det är en annan som är på andra sidan. Är det en man? Är det en man? Eller en pojke? Eller en pojke? Blodsmak i man. Sen hände en konstig grej nere i källaren. Då sa Jonas åt mig att jag skulle gå in i ett rum. Ja. Du vet, den här salen. Ja. Valvet typ. Ja, valvet. Och så gick jag fram och sen helt plötsligt så stod jag still. Och då sa Jonas, vad stannade du där för? Ja, det känns som jag fastnade med fötterna. Va? Ja. Och då hade Jonas och Sanna upplevt samma sak. Den är lite konstig. Ja, så det är, nej men jag är jätteglad att jag känner lite grejer. Ja, du börjar bli lite mer känslig kille. Ja, här känns det. Jättekonstigt. Det är precis som jag är med i matchen. Yes, nu har vi kört en stund här och har du varit med om någonting som du tycker är speciellt? Ja, vi var inne nere och så hade vi en speldosa som låg där. Och den svarade alltid direkt efter att man hade ställt en fråga. Ingen liksom väntetid emellan. Och då hade vi en rempot som stod längre bort där.
Och sen kom vi på att det kanske är bättre att ha olika saker i olika ändar. Mm. Så då frågade jag om vi fick flytta den podden och såklart direkt svarade den att det var okej. Okay. Ja. Så vi flyttade den podden och så fort vi ställde ner den så började den tjuta. Då gick den på den podden? Ja. Ja, det är lite häftigt. Då är det tågljus. Och sen sa vi, men gå tillbaka till speldosan så vi kan liksom fortsätta där. Ja. Ja, och då slutade helt där och spelade så gick jag också som fan. Ja, det var lite obehagligt. Men det låter som den podden går, eller? Ja. Bara för att vi talar. Ja, då gick den. Kul. Nej, men det har varit väldigt spännande faktiskt. Ja. Det har varit väldigt mycket sjuka saker. Det var uppe på fyran, där ville ingen vara. Där var det ju verkligen. Ja, det var en speldosa där som jag hade. Och den svarade också direkt på tal. Det var en kvinna, hon kände sig gömd. Hon ville absolut inte ha oss där. Nej. Och ja, det var bara stänga gården ifrån. Och efter det så dog stämningen helt liksom. Det var ingenting kvar. Nej, det var ingenting kvar. Nej. Vågar du jobba nu då? Så ni... Jag håller mig nu borta från fyran. Ja. Kan jag säga. Ja. Nej, men de lugnar ner sig sen. Ja, hoppas jag. Hoppas. Jag hoppas jag verkligen. Annars vet jag inte. Men ska vi fortsätta? Vi ska fortsätta lite till snart. Så. Mm, spännande. Eller ska... Va? Spännande. Ska vi se om vi får något mer? Ja, precis. Mm. Var det någon här? Var den, Pep? Undrar om den bör få med den. Det måste ju få på film ju från... Kanske på den. Ja, om den inte får nära. Men jag tänker om det blir skenet, att det ändrar från rött till grönt. Det här skenet borde väl kunna... Ja, det kanske syns. Jag vet inte. Gud. Och sen hörde man ju. Någon som satte sig där. Vart? Nu? Nej, men måste ju vart då. Ja, antagligen. Oh, ja, tack så mycket. Tackar, tackar. Oj, nu är det precis på. Ja, nu är det precis på. Ja, vi ser dig där. Vi ser dig. Kan du backa lite? Bra. Lite till. Kan du gå bort från den där? Ja, lite till. Du är fortfarande lite för nära. Nu. Bra, tack. Kan du gå tillbaka igen? Lika nära som du var förut. Så att den blev helt blå. Du kanske till och med satte dig ner. Vad som skriker? Fan, någon som skriker. Vad var som skriker? Eller var det bara vis på det där? Vad var det? En kvinna skriker ju. Ja, det var det. Hon har svart rädd. Jag måste fråga en liten fråga. Vi kommer fram till att 2-2 är läskiga. Och vem var kvinnan som skrek här nere? Vem har skrikit? Vi gör det kvinnoskrik. Ja, men det måste vara Julia. Var det någon som skrek eller? Nej, det var det. Det måste vara Julia. Var det någon som skrek? Nej, det var det. Nu hör du också. Ja, nu hör jag. Men vem skrek då? Det var ett jättehögt kvinnoskrik. Ja, vi har inte skrikit. Vi hörde dig prata och så hörde vi ett kvinnoskrik utöver den. Ja, ja, jättehögt. Ja, men det hörde vi nu. Vi hörde det där. Ja, hörde med kameran. Du måste vara med kameran. Du skrek inte. Du skrek inte. Det är ingen som har skrikit alltså. Kolla, vi går i korridoren. Vi ska gå tillbaka. Vi kollar då. Precis när vi skulle intervjua så hör man sig i andra rummet. Yes, då är vi klara för kvällen då. Mm. Trötta. Men det var spännande. Ja. Nu ska vi hem och sova lite. Sen är vi upp och äta frukost. Mm. Vi får tacka för gästfriheten. Allt var jättetrevligt. Ja, vilken natt alltså. Ja, vilken natt. Mm. Jag vill bara fråga, är det någon som har släkt här inne igen? Ja, vi släckte. Bra. Ja, det gjorde vi. Då är det lugnt. Ja. Jag tänkte... Nej, vi ses imorgon och tände. Ja. Ja, men vi ses imorgon då, så till frukost. Yes, då är det dagen efter och vad tyckte du om natten då? Var den... Det var spännande. Det var spännande. Ja, otroligt roligt att höra vad Anna berättade för mig. Mm. Eftersom hon är ny i huset och har ingen
Ingen koll alls på bakgrund och så, historiken. Ja, mamma är medium naturligtvis. Mm, precis. Och sen upplevde vi eller saker på det hon hade sagt. Inte? Alltså, när ni gick runt igår natt. Ja. Det hände saker där hon hade sagt. Ja, precis. Det gjorde du. Nu gick ju inte jag med henne på natten. Men hon bekräftade väldigt mycket saker. Hon och jag gick ju en vända på dagen. Då det faktiskt hände mer enligt henne. Ja. Så hon fick ju mycket mer kontakt då. För vi var ju många här igår på natten. Men vi ska väl försöka... Det hon har sagt till mig då, som jag har hört förut och vill bekräfta. Ja, det är det vi ska gå och kolla det vi ska försöka komma ihåg nu. Ja, gå och kolla och se om det blev rätt. Ja, precis. Så när hon kommer in här så känner hon ju väldigt mycket folk. Det är springigt och rörigt och så. Ja. Och det vi har fått berättas för oss att när det här byggdes, det här huset, så var det egentligen inte fönster ner till golv här och stängde. Det här var ett öppet plan. Så det blåste ju förstås in och det sprang grisar och hönor. Och liksom, det var väldigt turbulent här och hon tyckte att det hände så mycket här och så. Ja. Och det är många andra som har berättat också att det är väldigt rörigt här nere. Ja. Mycket aktiviteter. Så den här gången användes ju på den tiden då som, det var ju öppet i båda ändarna på huset också. Så här kunde man ju köra med häst och vagn igenom hela huset. Ja. Så att du kom ju in, du kan ju inte vända med hästen, så att då var det bra att kunna fortsätta rakt igenom. Ja. Och så byggde man ofta slott på den tiden. Som att, så det här var ju liksom bottenvåningen, där man tar in ved, vin, kol, förnödenheter och herrskapet på häst och vagn och så. Ja. Varför sa hon att det var liv också? Ja, väldigt rörigt här. Får hon snacka någonting om undergolvet? Ja, precis. Den känslan fick hon ju direkt. Och det finns ju flyktvägar ifrån det här huset. Ja. Och de har inte vi upptäckt och fått, alltså det är ju plomberat idag. Ja. Men vi har ju en kulvert här nere med värmesystem och sådana saker nu. Mm. Och det är antagligen där också som man då kan komma. Så att det går 100 meter bortanför huset. Åt varje håll så finns de här mynningarna då som kommer härifrån, så man kan ju smita härifrån. Mm. Och hon hörde ju lite skrik och så här nerifrån. Ja, exakt. Någon blev instängd. Så. Ja. Så kände hon att det här var nog mer att det här... Hon går hela tiden till fönstren och tittar ut. Det har satt väl någon? Ja, det är någon som väktar och väntar här och så. Ifall att det kommer någonting och så. Och han vill ju hela tiden dra igen fönsterluckor och sådär, stänga in och sådär. Men här var det en himla väntan. Och han tittade efter om det skulle komma någon hela tiden. Ja, för någon som invaderar eller lärmen. Ja, precis. Dels kan det vara hot och så. Ja. Men det kan ju också vara den här vagnen som kommer med förnödenheter. Ja, de kollar det så. Det kan ju vara att det kommer schyssta drycker och så på den där vagnen. För det var ju någon... Som en annan medial person har berättat att det, de hade ju lite sug på alkohol och sådär och bedöva sig med och så. Ja, så de väntade ju på de här leveranserna. Ja. Det här utrymmet använder vi mest på somrarna när vi har lite kafé och så folk sitter ute i trädgården och tar en kaffe. Och då öppnar vi upp det här och då gör vi jättefint, men nu är det mer som ett förråd. Men hon gick här och kände att jaha, här är man ju inte själv, sa hon. Absolut inte, utan här händer det mycket saker. Och om man jobbar här så vill man nog bara efter stängningsdags stänga jäkligt snabbt och så sticka härifrån. Det minns jag. Ja, precis. Och det är ju en bestämd herre som har som arbetsplats här inne i valvet. Ja. Och han är inte speciellt sällskapssjuk. Han vill vara i fred. Mm. Så han motar ju ut. Han tycker att folk är i vägen för att han ska utföra sitt jobb. Och Anna beskrev ju hur han var här och styckade djuren och slog med sin yxa och sådär. Mm. Så han har vi ju hört talas om förut. Och han heter, nu sa inte Anna det, men någon annan säger att han heter Karl med C utan R. Okay. En lång herre. Så. Så vi kan ju gå bort i valvet och... Mm. Här kan ju upplevas rörigt väldigt enkelt. Liksom, att... Hon sa att stolarna kan ju flytta sig. Ja, nu har ju vi. Är det någonting ni har märkt av att det brukar flytta sig? Alltså, inte så mycket, kan jag säga. Nej. Men det vi märker på folk som kommer hit som är känsliga, det är att
de kommer inte ens in här. Nej. Det är jättejobbigt. Det är tunga energier. Och, så här har man ju... Nu är det ju bara fest och trevligt i det här rummet. Men på den tiden så var det ju inte så. Man har ju straffat folk och stängt in folk här och så. Och det har ju använts då som slaktbod kan man säga. Jag har hängt djur i taket. Ja. Och sådär va. Så att, och då var det den här Karl utan R som jobbade här. Ja. Men nu pratar vi om en ganska lång period. Det här var väl kanske med slutet av 1800-talet. Som den här Jalacking, eller han som är så bestämd och tycker att vi är i vägen när vi kommer in. Ni kan inte stå här bland mina grejer. Så vill han att man ska gå ut. Men ja, det är tungt här inne. Mm. Och det bekräftade ju Anna att här vill man kanske inte se gärna vara. Nej, vi kände det igår också. Det var kändes konstigt här. Ja. För här då har vi ju fått berättat att det är de som arbetar här som vill vara i fred och väldigt noga och sådär. Men och det Anna sa det var ju att det var så rörigt. Det rörde sig så mycket här hela tiden i den här korridoren. Ja. Och det kändes så tydligt här nere. Har personalen känt obehag inne i omklädningsrummet? Ja, men precis. Det är ju som Anneli här som jobbar här nu, att hon... Vet hon att hon ska hit tidigt på morgonen, då tar hon gärna upp sina kläder. Ja. Så när hon kommer så slipper hon gå ner här. Nej, för det nämnde hon ju att man stannar inte länge där. Nej, det är precis. Nej, för det sa jag nog med. Det är inte här man sitter och kollar av sin mobil och sådana saker. Utan man går härifrån. Det här var ju egentligen då ett av de finare gästrummen. Det var ju sviten som låg här nere och en där borta också. Men när Anna kom in här så... Och det var så tungt. Och det var så jobbigt här. Och den storyn som jag vill få ihop är snarare i nästa rum. Där jag var väldigt sorgligt också. För där har man haft Salomon von Stockenströms kista. Så där tog man avsked av honom. Och det är klart att det är sorgstämning då. Ja, exakt. I de här rummen. Mm. Nu ska vi inte gå in där eftersom de är där. Nej. Men hon beskrev ju en kvinna som liksom tittar ut genom fönstret och tittar på människor som strömmar in i rummet och så. Ja. Så vi tänker att det måste ju vara just den här situationen när änkan då har den här avskedet av sin man och folk från bygden får komma och ta avsked. Så det är sorgligt. Ja. Ja. Och just det här, nu är Julia som arbetar här och hon blir väldigt besvärad av när hon ska servera mat. Helst till det där bordet, nere i det hörnet. Det tycker hon, alltså jag kan inte sätta ner tallriken där. Hon känner av det alltså? Ja, hon känner av det så starkt just där i hörnet. Men det är klart, det fyller ju hela rummet den känslan. Men här har vi ju nästan varenda vecka fullt med lunchgäster som äter. Ja. Och vad vi vet är ju inte någon som inte tycker att det är... okej att sitta här eller så. Nej. Men det Anna berättade som är så kul när hon kom in här så blir hon så fokuserad på den här hästen. Ja just det kommer jag ihåg. Det är det som är grejen här. Att, hon blev helt upptagen av den här Gustav. Ja. Som ville visa henne hästen och ut. Alltså det var utanför. Mm. Han har ridit på häst här utanför. Han var väldigt korpulent. I uniform och sådär. Och hade folk runt omkring sig och beskrev hans näsa. Och sen så målar hon det här G-vacka sigill. Och det kan ju inte vara någon annan än Gustav Vasa som hade sin kungsgård här på 1500-talet. Ja, den är lite spännande faktiskt. Ja, precis. Och det är klart att han kom på häst ifrån Mariefred. Ja. Eller Strängnäs. Så... Men hon hade ju svårt att få ihop det här. Och det är så att han bodde ju inte i det här fysiska huset. Nej. Men på den här platsen. Ja. Så är det ju. Så att det är ju ingen tveksamhet om att det är... Du får snacka om massa olika århundraden. Ja, precis. Hon gjorde ju det. Det kändes så konstigt. Men det var ju hela tiden utanför huset som hon blev liksom visad. Ja. Ja, men den är inte... Den är ju rätt klockren. Den kopplingen, så att jag tänkte... Ja. Hon står ju själv och ritar det här get
Det är klart. Och så säger hon att jag känner ju igen den här människan. Ja, så det är också... kände hon då. Ja. Kan inte göra. Om vi säger så här, har det hänt någonting i det här rummet som du vet om annars? Om du, ja. Inte, om du inte kommer ihåg. Ja, precis. För mig så, som så himla många har berättat, så är det ju två kvinnor här inne. Ja. Och jag har ju länge frågat, liksom, är de systrar, är de svägerskor, är mamma, dotter, eller vad är det för någonting? För det är alltid två. Mm. Och de är lite fnissiga och sitter här och tycker att det är kul när folk strömmar igenom. Och liksom tycker att det är roligt och att man ska sitta ner en stund och så. Ja. Vi fick faktiskt utslag där på våra verktyg som stod där igår. Ja, för de är alltid här helt enkelt. Och det var ju väldigt mycket väntan på den tiden för kvinnorna. De hade ju inte de här affärsuppgörelserna. Då var ju handarbete och sådär. Och det här, som sagt, nu är vi ju på östra sidan här med damernas rum. Och det som vi fick med oss nerifrån källarna när Anna gick runt, det är ju den här Carl Messia. Ja, just det, med R och med Carl Messia. Det var så nog han sa det hela tiden, Carl Messia. Och han sprang och pekade på massor med saker för henne. Dels så var det ju, det första hon blev visad, det var ju en ritning där nere över huset. Som han liksom pekade och ville visa. Och sen följde han med oss upp när vi gick runt och pekade på allt sånt här. Åh, titta här och titta där och så. Och det kan ju inte vara någon annan än Carl Christoffer Jurvel som är arkitekten till det här huset. Då. Han var ju väldigt anlitad på den tiden. En ung person men väldigt respekterad och trendig designer då. Ja, då går vi upp då. Och det är väl kanske här som man går lite sakta. Ja, det är så himla antal varje gång. Jag tror jag märkte det på alla grupper igår. De nämnde det här. Ja. Och hur man gör så är man ju så anfådd, i alla fall när man går sakta, eller om jag tar hissen till och med. Jag känner det nu också. Så är det så här. Så. Här snackar John om att det stod någon man där. Ja, precis. Tittar i fönstret. Så det som vi, ja, han har ju sett honom och det är väldigt mycket bevakning här uppifrån. Man tittar ut genom fönstren överallt och så vaktar. Och då har ju folk från utsidan sett just i det här fönstret. Så är det ju här då som det gick till att komma. Man snackar hela tiden om den här gången. Här var det som en vägg när man kom. Ja, men det upplever de ju. Och det känner man ju som att här kommer ju det här flåset tillbaka. Ja. Att då börjar man kippa efter andan igen. Ja. Men om vi går bort hit där många gäster då känner att här är det verkligen stopp. Det går inte. Många känner sig snurriga här och lite vingligt och sådär. Men just när vi kommer hit. För det här är ju två konferenser, två mindre grupprum. Men det är ingen idé att ha det. För att det är aldrig någon som vill vara här. Vi har ju återkommande grupper. Mm. Nej, de sitter ju heller nere i salongerna och sådär. Nej, så här vill inte folk vara. Nej, här kände... Så då fick det ju bli förråd istället. Ja, men här kände faktiskt min grupp också igår när vi gick. Ja. Det var konstigt. Ja, precis. Och har det hänt någonting här i... Ja, historiskt sett så har andra medium då berättat att det är tung energi här inne. Det är någonting som har hänt som inte är bra. Nej. Så mörkas och då. Så. Ja. Ja. Och det finns kvar, den känslan här inne. Inte lika mycket i det där rummet då. Nej, det blev det. Ja. Men framförallt att på våra guidade visningar och folk som går runt i huset så är det bara, nej, här vill jag inte vara. Nej. Det är bara ut härifrån. Är det så? Ja. Mm. Och där vandrar de med. Ja. Och det är ju den här mannen då som Anna också hade lite handgemäng med igår. Ja, exakt. Ja. Och det är Anna som har berättat att honom, om honom. Att han är här uppe och styr och ställer. Och han var inte bruksherren eller så. Utan det var ju någon anställd men med lite mer power i sig. Mm. Men han var nog rätt skönt.
sjuk och så. För det är fler som har berättat om hans rökte mycket och hade svårt att andas och sådär. Vilket kan ju vara anledning till att vi blir så flåsiga när vi kommer upp här. Ja, faktiskt. Mm. Och ja, det hände saker i det där rummet då som inte riktigt, som vi knappt kan berätta om. Nu, hon snackade, jag kommer ihåg någonting, hon sa att när vi gick där nere så pekade hon ut genom ett fönster. Mm. Så sa hon, det ligger en sjö där utanför. Precis. En liten pojke och drunknade som hette... Ja, vad, ja. Precis, Alexander. Ja. Och det var ju en liten pojke då. Och det har John berättat om, att han blev biten av en varg. En varg, ja. Men det fanns en liten Alexander i alla fall. Ja, han menar det. Ja. Det är ju inte min upplevelse så. Nej. Men jag säger det i alla fall. Mm. En liten pojke. Men det är ju mycket barn. Vi har ju hört barnskrik i det här huset. Ja. Men oftare glädjeskrik. Alltså inte ledsna barn. Men det är många som vittnar om att det är ledsna barn också på det här våningsplanet. Men det vi har hört nu i huset är ju så här, ja. Barn som är glada och leker. Ja, det var väl mycket barn här förut i tiden? Ja, det var det ju. Men det var ju också barn som jobbade. Ja. Och de hade ju inte alltid lika roligt. Nej, exakt. Nej. Och det var ofta här som de busade liksom och lekte. Det var ju förrådsutrymmen, de här rummen. Okay. Vi har ju ett konferensrum där och där var ju massa skräp och där har man ju ställt in saker liksom bara. Mm. Mm. Och där var ju kul att leka kuriosum för barnen och så. Ja. Men framförallt att det vi har hört är ju de här barnskriken som är glada. Mm. Mm. Det är positivt. Mm. Nej, men jätteintressant att få väva ihop lite ja. Utav hennes ja. Syner eller ja. Vad man ska säga. Ja. Med berättelsen. Ja, det är jättekul. Jag är ju så tacksam för det hon har berättat för mig om en tjänsteflicka som är med mig. Ja. Mest hela tiden. Agnes heter hon. Agnes. Där var det. Agnes, precis. Hon är jättefin och hon går med mig hela tiden. Mm. Men det är framförallt det vi har kommit fram till nu. Det är ju att det är Emma som är den lite mer auktoritära kvinnan här nere. Som vi länge har undrat vad hon hade för roll i huset. Mm. Om hon var anställd eller om hon var husfru. Alltså... och det känns nu, för hon sökte ju efter på E, finns någon på E? Ja, Emma. Ja. Och hon fick till sig gå först Ebba. Men Emma ja. Måste ha varit, som fortfarande är här och visar sig väldigt ofta för oss nu. Många i personalen har ju sett henne liksom bara dra förbi. Och hon är ju inte klädd som ett tjänstfolk eller så, för hon har ju lång klänning och... stramhals och sådär. Men hon är väldigt noga med tider och så. Och det har jag fått framfört via ett medium. Att hon säger, det är bra här du. Och du behöver inte vara rädd och sådana saker. Jag är inte rädd i det huset. Det då skulle jag ju inte orka bo här. Nej, exakt. Så att jag känner ju bara att det är bara goda energier och tack för att hon går här och har koll på. Har koll på lite grejer. Ja, det är jättebra. Mm. Men då får... Tacka för en guidad tur. Ja, nej, men vi känner inte heller någon obag, tycker jag. Direkt att det är något så ont eller något. Sen kanske lite märklig energi lite här och där. Men, men det faktiskt vi vill ta i tur med, det är ju den här farbror på det här våldsplanet. Ja, här kan man och Anna sa ju det, att ja, det kan vara lite att göra någonting. Så det kanske vi tar i tur med nästa gång. Ja. Men samtidigt som att det känns redan idag lugnare i huset. Ja. För att de har fått... uppmärksamhet, vilket de kanske verkar fick, må bra. De kanske fick prata av sig lite eller något. Precis. Med stram knut och här, det är där. Ja, de är ganska gamla. Man ser lite på det här kortet. Det var han hade faktiskt börjat bli sjuk där. Ja. Ja, kanske hon då. Men det kan jag undra om det är hon som går här. Ja. Så nu bär det hemåt då Johan, efter en spännande natt. Ja, det har varit helt underbart. Skittrevlig här också. Ja, det var grymt bra. Ja. Och sen... grymt bra, spännande. En av följ spökpodden också. Ja, och följ gärna alla som är med idag, tycker jag. Ja. Så har ni med spökena i där. Ja, de ligger i lådan här. Här är spökena. Det får jag galler här va? Lite gångspastor. Ja, jag vill inte att de ska smitta ut. Det är ju magnetism. Det är ju ganska tuff magnetism. Ja. Så jag stänger här
Och sen är det plasmaskydd över där. Ja, precis. Jag ser det. Har du plasmaskyddet? Nej. Nej. Jag tror Matti snodde det. Det går ju Matti och inget också. Ja. De här gubbarna är ju alltid rädda. Ja, du ser. De är inte lika coola som spök-tv. Spöksverige. Nej, spöksverige är tuffast. Ja. Ja. Ska ni dit eller? Vad jävlar. Ska jag tälta? Tälta, ja. Ja. Ja, lycka till.